Tjena allesammans, välkommen tillbaka till en ny video. Vi fortsätter på den här serien Lär mig. Och idag tänkte jag lära er hur man köper en skoter. Okej, så att du har kollat på Blocket, du har kollat runt, du kanske har någon kompis som säljer skoter. Du har sett information och de uppfyller alla dina krav, miltal, årsmodell och så vidare. Det här har jag tagit som ett exempel, en Skido. Det är för att det är min syrras skoter, den skoter jag har tagit på nu. Och jag har jobbat i flera år på en skoterfirma där jag har fått sett det ena och det andra. Habrovinker, självlagningar, de mesta grejerna som sagt. Det är fördelar, jag kan säga att det är fördelar att köpa av firmen, speciellt bra firmen. Den här köpte en superbra firma, superkundinriktade och hjälper mer än gärna till. Och det är de grejerna som spelar roll när du köper en skoter. Köper du den på en firma så är det mest för att det är på grund av företaget, du litar på företaget eller du vill ha den där extra hjälpen, du kanske inte vet allting, du vill lita på dem. Och Sollefteå Service Center är superbra på det. Men, nu har du bestämt dig för att köpa en privat. Du är lite nervös, kanske köpt första köpet och sånt. Och du har bestämt dig för den där skotern, det är den där modellen jag vill ha, den uppfyller allt. Du får dit, du kommer fram, säljaren står där vid skotern. Du ska ju vara fokuserad på skotern. Och vad är det man ska fokusera på? Det jag fokuserar på är först och främst chassit. För det är väl det dyraste om inte motorn. Chassit är det här. Framvagnen till exempel. Men allt som är metall i princip. Inga sprickor, inga vridningar, inga snett, inga sprickor eller något sånt där. Och jag tänkte gå igenom lite saker som man kollar på, som jag kollar på, hur jag kollar på det och hur jag tänker. Så det jag tänkte börja med var egentligen framvagnen. Okej, nu sitter vi vid framvagnen. Det jag ska börja kolla på nu är egentligen A-armarna. De här går ju på 2000 kronor styck, så att de är ju rätt dyra. Är de krokiga eller är de raka? Det kan du lätt se. Det här är ett rör, det ska vara rakt på skidan. Lynxarna har böjda på grund av att de ska tydligen få mer. De vill höja markhöjden så att de är smidigare helt enkelt. De undviker om stubben är så där mycket högre till exempel. På skidan hade de tagit i, inte på lynxen. Den här är ju bukskydd, så den skyddar ju mer under till exempel S-modulen, A-armar och sånt där. Men det jag ska börja kolla på är A-armarna. Är de raka? Är den här rak? Och allt det här är rakt och det ser ut så här. Styr, det här är ju styrleden och den ska vara rak. Den här påverkar ju vinkeln på skidan. Så vill ha toe out, toe in eller vill ha om spikraka. Är den här böjd, då kommer man dra in skidan bak så att den kommer sticka ut lite. Och vad det gör är att det är väldigt svårt. Jag skulle inte rekommendera att du försöker böja tillbaka den här, utan är den här krokig så antingen kör man med det eller så byter man ut den. Och det är en, jag vet inte om de är 500 kronor eller sånt där. Dämparen, svindyr. 6-7 tusen. Väldigt viktigt att kolla kolvstången på den. Är rak. Kolla, är den servad? Den här servas hos Hedström här i stan. Superbra att göra med. Det här är även justerbara dämpare, så att du vill ju ha så mycket funktion utav dem som möjligt. Och för att få ut så mycket av dämparen som möjligt så är det en fördel om de är servade riktigt. Är dämparen skimsad till exempel så kommer man ju vara styvare. Men den här är ju som sagt spikrak. Inget fel alls, inga sprickor.
Kolla S-modulen här under. Inga sprickor där heller. Inga gnuggningar eller något konstigt liksom. Alla nitar sitter där. Härnäst då, det är att du kanske sätter dig på skotern. Du kollar båda sidorna, kollar framvagnen så att den är rak. Nästa steg är att ställa sig på skotern så här. Känna liksom. Kolla plasten. Är plasten intakt? Sticker den ut någonting? Det jag brukar göra är att jag ställer mig på skotern så här. Huset långt fram. Jag sträcker ner båda armarna. När jag sträcker ner dem så här så känner jag om ena armen är lite längre ner än den andra. Eller är han vriden? Om jag har skidorna rak är han lite vriden. Och det är ett vanligt problem som kan bli när man håller på och man tippar och rullar skoten och sånt där. Så det är lätt hänt. Styrstången, hur vet jag att den är sned? Dels så kan du luta dig bakåt, kolla på yttre sidan av fågelpinnen, som den kallas då. Lutan, stickan upp. Är det den som är sned, då är det styrstången du måste byta ut, om det inte är styrstången. Är det inte den, då kanske det är styret, som det här styret är lite böjt på den här sidan. Då kan man även se på färgen som har spruckit här. Ett tydligt tecken på att det har fått en liten böjning. Och nästa är egentligen chassit. Du ställer det. Det finns ju ingen liksom facit för att du ska få det så clean som möjligt. Men det jag brukar göra är att jag brukar ställa mig här bak till exempel. Kolla fotstegarna. För att säkerhetskolla så kolla fram med fotholkarna på de här till exempel. Så ska det vara en platt aluminiumskydd för att du inte ska sticka in foten där. Som sagt, drivlinan kommer vi till då. Det är lite mera grejer att tänka på när det kommer till boggen. Vi ska ta det alldeles strax. Kåpor, är kåporna nya? Är de utbytta? Skoten går 400 mil och kåporna ser ut så här. Antingen är den väldigt försiktigt körd. Eller så är kåporna bytt. Försäkringsjobb eller något sånt där. Till exempel den här. Kåporna är alldeles fina. Inga problem så. De sitter intakt. De följer linjerna. Det är ingenting som sticker ut och ser annorlunda ut. Okej, nu kommer vi till ett lite svårare parti. Och varför säger jag svårare? Det är för att det är aldrig lätt att hitta allting på en skoter. Det är väldigt lätt att du kan missa någonting och sånt. Och det förstår jag. Det är bara så det är. Men för att undvika det mesta. Så nu har inte jag den skoten. Men jag har en boge där inne som exempel. Men som sagt, när du kollar på en boge. Så kolla allt ifrån hjulen. Är hjulen raka? Sitter bra? De kan glappa lite, det är ingen fara med det. De ska inte sitta alldeles stilla för att det är ändå en matta som rör sig väldigt, väldigt fort. Här kan ni se på... det här är på slidesen då, som det kallas. Ett plastlager som hjälper till att friktionen inte blir på aluminium utan det blir på plasten. Och är det ingen snö på de här, kör du mycket på led och sånt där och det inte kommer någon snö här emellan så blir det väldigt varmt och då slits så mycket fortare. Så därför brukar man ha isrivare och sånt där för att undvika att de här blir varma och smälter fort. Hjulen alldeles intakta, inga sprickor i bogieskenorna. Vi lägger ner och kollar till exempel. Dämparna sitter intakt, inget snett. Det här är förstärkningar som det är på freeriden. Så sitter förstärkning på. Och de värre dämparna. Sen kommer vi fram till drivlinan. Och där är det liksom, där har du ju no slip på de här nyare modellerna. Kan även sitta på de äldre på vissa. No slip betyder att mattan inte kuggar lika lätt. Utan du har även liksom tre klor som biter tag i mattan. Så att no slip sitter på alla de här nya. Och för att veta att inte den är sned som det kan bli om du till exempel hoppar Oscar Bystedt. Jag har även också varit med om det. Är att när du kör den, när du gasar den, så ska den inte vibrera. Det ska inte när mattan går. Då är det oftast den som kan ha farit. Och kör du länge med den, då kanske någonting in i kedjehuset blir lagret där, kommer ju slitas väldigt fort. Sen kör du, fortsätter du kör då, så kommer ju resten åka och då... Inte bra alls.
Så att kolla så att den är rakt. Det ska inte liksom vibrera. Skoten ska inte wobbla när du kör. Cause we're gonna be-